Hej hej! Idag ska jag visa hur man målar på tyg med Authentico Chalk Paint. Jag har kommit över en jättefin gammal karmstol. Men jag tycker att den är rätt tråkig, så att det jag ska göra är att måla om stommen då, men framförallt att jag ska måla om tyget. Det är egentligen ingenting man brukar rekommendera att måla tyg, men det går att få jättefina resultat om man gör det. Och det är liksom en liten genväg till att tapetsera om möbler, soffor och sådär. Så det man börjar med när man ska måla tyg, det är att man ska blöta ner tyget ordentligt innan man börjar. Och då har jag en vattenspruta här som jag bara sprayar en massa vatten på. Och det gör man för att vattnet ska liksom komma in i tyget och inte lägga sig som en tjock yta uppe på tyget. Så, då har jag en jätteljus grå färg här som jag har blandat ihop med Authentico Bright White och Navy Black. Jag hade bara ett par klickar i med den svarta färgen. Blöter igen. Sprayar lite mer vatten för säkerhets skull. Oj. Antingen så kan man blanda ut färgen med upp till 20% med vatten för att den ska bli lösare. Eller så kan man ha, som jag föredrar nu då, doppa penseln i vatten liksom innan man börjar. Så. Och så doppar jag lite färg. Och så doppar jag vatten. Och så cirkelrörelser nu då på tyget så att det liksom går in i tyget ordentligt. När man målar på tyg så ska man alltid måla väldigt tunna lager färg och hellre fler omgångar, och så låta det torka ordentligt emellan varje strykning. Till stommen, jag har inte slipat någonting på stommen, men till stommen i alla fall så har jag valt ljusblå, Authentico Bleu Clair. Och den är liksom bara att smacka på. Jag målade 2 lager färg på den här och nu är färgen helt täckande. Nästa steg nu blir att slipa fram slipningar.
att försegla färgen har jag valt att jobba med både svart kalkvax och vitt kalkvax, Authenticus. Eftersom att jag vill att det vita ska synas mer så att det liksom blir en ljusare möbel, så börjar jag med det svarta. Så doppar jag penseln och så tar jag in det i kanter. Och så tar jag trasan och torkar av. Nu har jag låtit det här tyget, eller den här puffen, sittdynan, ligga och torka över natten. Jag har fått kleta på 5 lager tror jag, med jättetunn färg med mycket vatten. Varje gång har jag gjort cirkelrörelser när jag har målat den då, förutom sista gången där jag drog penseln åt samma håll som jag vill liksom att tyget ska ligga. Nu var inte detta så fluffigt tyg, men ja, så att det hade nog inte gjort så stor skillnad ändå. Men i alla fall, sista strykningen tog jag åt det hållet jag vill att tyget ska liksom falla åt. Ska jag försegla den här färgen? Jag har känt efter så att färgen luddar inte av sig. Och gör den det så kan man liksom borsta av den innan man vaxar på nu. Och då har jag valt Authenticus klarvax, det transparenta vaxet, för att vaxa. Och i och med att den är så pass ljus så tar jag för säkerhets skull en ljus trasa. Och så är det bara att gnugga runt här i.